Race ska vi se med Conny Persson och Johan Söderberg. Johan Söderberg missar starten lite grann. Monica Bäckström som är snabbast första biten, men vi tar Conny Persson igenom första kurvan i ledningen. Monica Bäckström åker på tvären precis som i den första biten. Då är det födelsedagsbarnet Martina Åsberg på en andra plats. Precis, och så har vi då smurfen där bakom Sandra Friman. Exakt, Monica Bäckström överlever i alla fall första biten. Hon kommer iväg. Det är ju något positivt. Söderberg är nere på en fjärdeplats. Då ska vi nog följa han, för han kommer nog inte vara nöjd med en fjärdeplats för år. Julia Johansson, 2.50 i nuläget. Där börjar väl Söderberg och Aron på mobil i kanten. Nej, Friman ger tillbaka. Sandra Friman håller fortfarande i platsen. Söderberg försöker hitta plats där. Ah, där sugs hon in i däcktraven tyvärr då. Sandra Friman. Ja, det fortsatt så att det är Conny Persson fram i ledningen, Martina Åsberg på en andra plats, Johan Söderberg på tredje, Julia Johansson på fjärde och Monica Bäckström på femte platsen. Tyvärr för Sandra Frimans del så fick hon ett litet kast och fastnade i däckstraven där. Ja, Monica Bäckström utmanar Julia Johansson, bromsar sent in i velodromen där borta. Ser bara dammet från lösgruset, men det är ju en mycket fin ytterrökare där. Ja, vi är ute på det sista varvet. Fortsatt kompetensat med Martina Åsberg, Johan Söderberg och Monica Bäckström uppe på en fjärdeplats nu. Julia Johansson nere på en femte. Kommer in i det gulflaggade området här och förarna med stort föredöme slår de av på takten här innan de passerar hindret och då är det fullt fladder igen och det är Martina Åsberg och Johan Söderberg som har fighten i det här hitet in mot velodromen. Så är det Martina Åsberg som fortsatt behåller andra platsen. Ska vi se vad som händer ner emot hårnålen på inneplanen här och Martina Åsberg lägger sig på curbsna där och Johan Söderberg hittar in. Lucka på insidan där utan det blir hitseger till Conny Persson. Vi kommer att strax ta in Martina Åsberg på sin 19-årsdag på en andra plats.